Oj, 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 vad solig och härlig dag, hörni. Wow. The sky is blue and yeah. Vi ska på family road trip idag. Sjukt kul. Och här kommer stjärnan. Du ska vara med, av vilken morgon. Vi ska på roadtrip, mest för att den här lilla roliga killen ska ha något att göra. Och jag tänker att ni får hänga med. Klockan är nu 9:30. Han börjar redan bli trött. Vi ska åka vid 12. Men jag behöver packa först, så wish me luck. Jag vill sätta igång tvn så att jag kan få packa i lugn och ro. Och jag tycker att det här är lite svårt. Alltså, så här, hur gör ni med tv-tid? Vi har ju så här, alltså, att helst inte kolla på morgonen om det inte är så att jag måste iväg samtidigt som jag droppar honom på förskolan. För då behöver jag lite hjälp av tv typ för att kunna sminka mig och så. Han leker ju för sig själv, men typ oftast inte när man väl behöver göra något. Han får kolla på padda i bilen. Och sen typ får han ibland kolla på tv kvällstid om han är trött och vi måste hålla honom vaken lite till. Men jag tycker fan att det där är svårt. För det blir ändå en del tv-tittande. Men ibland, du vet, så här, jag har svårt att säga nej. Att sen när han kryper upp i soffan och så här, ger mig fjärrkontrollen och bara sätter på tv, mamma. Då har jag svårt att säga nej. Let me feel your love again. Cause I've been running round in circles screaming out your name. Take me to a different place. Just the two of us and we can stay up all night. Kissing under streetlights. Doing what we want to. Doing what we need to do. Staying up all night. Everything is alright. Oh, I wanna be with you. Oh, I wanna be with you. Let me be the someone who can hold your hand. Jag är typ klarpackad. Det gick rätt smärtfritt faktiskt. Vi ska ju dock bara vara där en dag. Just det, jag har inte sagt att vi ska. Är det bara jag som tycker att det är lite svårt att få ihop det själv med en liten person? Vi har packat klart. Han har fått äta för att han vill äta tidigare. Klockan är typ 10:30. Ja, 10:45. Han brukar äta vid typ 11. Och nu ska jag hoppa in i duschen. Och sen så ska jag egentligen bara underhålla Todd så att han inte vill sova förrän vi sätter oss i bilen. Men jag tänkte, ni gillar ju när jag tipsar om lite små saker. Den här från Clarins älskar jag. Den är specialanpassad för gravida då det är Stretch Mart Expert. Och ni vet ju att jag brukar använda en olja från B-Oil. Men den här från By Terry All Over Oil är också superbra. Alltså B-Oil tar jag över hela kroppen typ efter en vanlig dusch. Den här känns ju lite mer exklusiv, eller förstår ni? Men ja, nu river ju han hela badrummet här bakom mig så att jag ska väl hoppa in. Så hörni, nu är allt färdigpackat. Jag är typ klar, nu väntar vi bara på Buster ska komma hem. Så vi kan dra. Innan ni ska få se vad vi ska göra så tänkte jag säga att den här vloggen är i samarbete med Be Safe. Jag är superglad att jag kommer jobba med dem under 2020. Ja, jag är liksom aspepp på det här samarbetet. För att jag tror dessutom att det kommer vara nyttigt för er som följer mig, men också för mig. Ni kommer förstå varför jag gillar Be Safes produkter lite extra. Och jag har ju liksom alltid haft deras produkter, för att jag vet att de är bra testade och allting. Vi drar snart, så att när ni ser mig nästa gång, då är vi på G. Eftersom att Buster tar så lång tid på sig att komma, så tänker jag att jag kör igång en liten frågestund. Jag vet att många har varit i samma djungel som jag har varit när man väljer en bilbarnstol, och då är kanske första så här: vad ska man tänka på när man köper en bilbarnstol? Och det första du ska tänka på är att välja en bakåtvänd bilbarnstol som ditt barn kan växa i. Alltså så här, du kan justera huvudskyddet och du kan även justera alltså det interna bältet. För mig är det i alla fall viktigt så att jag slipper köpa en ny stol och behöver hålla koll så här, ja men när kommer han gå över den här gränsen eller så, utan nu vet jag att han kan växa i den här stolen. Nummer två, också skitviktigt enligt mig, det är att välja en stol som visar när stolen är korrekt monterad. Just på B-Safe så har du ju då som ett pipande ljud som visar på när stolen inte är korrekt monterad. Jag tycker i alla fall att det är svinviktigt att jag vet när min stol är rätt monterad eller inte, för att jag har ingen koll på hur det ska se ut. Nummer tre, också superviktigt. Du har ett visst reglement som bilbarnstolar ska bli godkända genom, men är din bilbarnstol plus test godkänd, då betyder det att den har genomgått kraftigare krocktester och
är alltså en högre säkerhet för dina, alltså för ditt barn att åka i. Vilket så här, man bara självklart. Jag vill ju att alla tester ska tas, så att jag vet att jag har valt den säkraste av det säkraste, ifall att något skulle hända. Och där kommer vi också in på att sidokollisionsskydd, alltså jätteviktigt. Tydligen är det en av de vanligaste krockarna. Eftersom att barnet sitter högre upp i sin bilbarnstol, så betyder det att det här skyddet är extra viktigt. På BeSafe så har du ju då först ett sidokollisionsskydd inbyggt, men sen har du också en extra grej som jag kan visa dig när jag sätter in, som du swipar på lite lätt. Swipar, ja, ni fattar. Okej, en annan fråga som jag har fått då också är ju så här: när kan jag byta från babyskydd till en bilbarnstol? Och egentligen så rekommenderar man att du ska använda babyskyddet så länge som du kan. Alltså det vill säga tills ditt barn har växt ur eller väger mer än rekommendationerna. Alltså använd det så länge som möjligt, då babyskyddet ger jättebra skydd mot sidokollisioner och allt där till. Du var tvungen att springa, jag såg att han var på väg mot trappan och vi har ingen grind än. En annan grej som man ska tänka på också är att ditt barn ska kunna sitta upprätt. För en bilbarnstol är mycket mer framåtlutad, så att ditt barn måste kunna sitta upp själv. Men det sista jag vill säga också att så här, när ni väljer en bilbarnstol, så måste man ju även där verkligen se till att ditt barn uppfyller alla kriterier för den stolen. BeSafe har en väldigt bra, alltså om ni går in på deras hemsida, jag kan lägga in en liten klick här, så är det väldigt tydliga direktiv vad som funkar och inte funkar. Med det sagt så hoppas jag nu att Buster kommer. Så här ser vår älskade bilbarnstol ut, i min favoritfärg dessutom. Här ser ni den här Zip Plus, som är alltså den är så lätt att montera. Man bara drar den på så, och ger alltså ett extra stöd. Hej älsklingar, är ni redo att åka? Mm-hmm. Nu är liksom stolen preppad för att han ska komma hit och sätta sig. Och sen har jag valt, för jag extrade min bil, att ha som ett kräkskydd. Och här har vi liksom rum att sätta paddan. För jag kan säga så här, det går inte en enda biltur utan att den här han där uppe på balkongen måste kolla på babblarna eller vad det är. För att han blir så uttråkad. Jag tror banne med att jag har fått med allt. Det här är ju så det är att åka med barn. Oftast. Tjena mannen! Vad heter de där grejerna som du har i handen? Jag försökte få honom säga det i vloggen hur länge som helst. Är det bilar? Nu åker vi. Ska jag eller du köra? Du får köra. Ja. Här blir det ju när man ska åka och försöka tajma så att de ska sova. För då, då är det väldigt grinigt. Men det löser vi med lite padda. En grej jag vill visa nu när han har lugnat ner sig, det är ju hur bra han sitter. Alltså ni ser att det här är Oj, man bara jinxar inte. Jag pausade hans padda såklart. Är du redo? Alltid redo, som Lovisa sa när hon var med i scouterna. Visst redan Lovisa har varit en sån scouttjej? Du är så full av skit. Du sa ju att du slutade för att du inte klarade den här kniv, att du inte fick knivmärket, och då var det inte kul att vara med längre. Lovisa är så jävla stolt, hon har med sig halva priset lappar till Max. Men sluta, det är inte halva priset, det är present. Oj, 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 200 coronas. Kommer det ens räcka under det? Nej, absolut inte. Du äter ju för mer än 200 ja, kronor. Jag tänkte precis här, ja. Alltså, du, hur många glassar ska du ha? Okej, men då åker jag in här. Jag har inte gjort så här förut, så nu måste ju du guida mig lite. Här måste man ju veta vad man vill ha snart. Vad vill vi ha då? Ja, vad ska du ha nu? Vad ska du ha? Gör så här. Säg bara att du vill ha exakt samma som bilen framför, så får vi se. Vad fick dig att ändra från originalmål till ett halloumi-mål? Kan man kalla mig för influencer nu? Som influerar dig? Lovisa älskar alltså Max så pass mycket så att hon har fått det här av sin mamma i födelsedagspresent. Jag har verkligen aldrig gjort det. Du har bara sett i baksätet sen nu. Det måste du visst ha gjort när ni tjejerna åkte Båstad såna saker. Men stannar ju du och äter. Men då går det in. Ja. Får jag maten här? Ja, du får maten här. Det är min McDrive-bostering, vad kan man säga? Kan man säga så? Allt måste inte följa mig, har du sagt. Nej, det behöver man inte göra.
Det var ingen stress, jag märkte att jag var stressad, oerfaren. Och hur åker jag nu då? Stiger in, okej. Ni hörde ju beställningen då, men vi tog då 2 stycken lyxshake. En halloumiburgare med pommes, hoppas jag. Åker någon in eller? Nej, det var jag som stötte ner min väska. Jag ska ta en lugna ner det. Det är som att vi åker med min mamma. Förlåt, Monica. Du har aldrig varit uppbyggd med. Jo, jag har visst åkt med henne. Vi har inte åkt med så jävla långt nu. Nej. Vi har ju åkt hem sen. Men vet du, hjärtat? Du trodde jag skulle sno en, en lyxshake av dig. Så jävla roligt. Ska du smaka nu vilken du kan passa bak till mig? Eller? Nej, jag blir jordgubbar till den. Ska inte du sitta i mitten? Det är som att jag pratar med... Vad är det vi ska göra nu då? Jag ska berätta då. Vi ska till Vildmarkshotellet. För jag har hört att de har Bamse-show, de har barnbio, de har lekrum. Men också så att du och jag kan få lite semester. Alltså förstår du, vi behöver ju komma bort lite. Jag tycker att det är så svårt att hitta på saker på helgerna med barn. Och då är ju det här perfekt. Kul att jag bara sätter dig i mitten så kan du vara med, sitter jag med min hamburgare. Men är Kolmården öppet? Jag vet faktiskt inte, jag tror inte det. Nej, det är stängt. De öppnar 10:e... april. Okej. Det gick fort. You get everybody staring for days. All they see is just a young pretty face. But I'm trying to get to know you much better. Kan du berätta något man inte vet om dig? Att jag älskar peta mig i näsan. En rolig fakta om dig som man inte kanske kunde lyssna på, det är att du bara lyssnar på svenska favoriter på radio. Det är ju en väldig kontrast mot din vanliga liksom Spotify-lista. Det är väldigt sant. Men det är lite sommarfeeling. Ja, det är det. Sommarfeeling. Hur var det första gången du pruttade för mig? När jag började gråta. Ja. Men du kittlade ju så att jag pruttade. Men tydligen har ju min mamma ett knep att man ska hosta samtidigt som jag pruttar. Ja, men annars kan man ju typ bara säga, men golvet knarrar eller någonting. Men du var ju i sängen. Golvet knarrar? Ja, det har jag sagt någon gång när du har trott att jag pruttade. Jag bara, när det var golvet så var det inte. Sjukaste jag hört. Du har ändå gått på det. Nu har vi precis kommit fram, Toka har precis vaknat. Och det som jag älskar med den här stolen är att det går från då ett liggläge till att jag bara trycker på en liten spak här. Och så trycker jag upp honom. Så att skulle han ha vaknat under tiden vi körde, då skulle han ha kommit upp och kunnat se ut lite mer, vilket gör att han inte blir lika uttråkad. Vilken gäsp! Och så. Du ska åt det här hållet, älskling. Ska vi sätta upp dem där så du vill stoppa in dig sen. Åh, hej! Nu har vi då alltså anlänt till Vildmarkshotellet. Det är lite härlig mysig musik i bakgrunden. Och en son som traskar så glatt. Vad kallt det var här. Hur mysigt. Var det någon som genast blev på bättre humör? Absolut viktigaste man kan göra. Ja. Nämen. Save you. Vad är det här för att smaka? Jag kommer inte gå hungrig här bara, va? As nice, alltså det här. Vi har hunnit börja i lekrummet. Då har vi lite afternoon tea. Och Todd doppar gurka i smör.
tanglöver. Ska du vinka kanske? Nej. De har ju alltså både biorum, lekrum, ritrum och allt här. Så han är helt slut. Jag har inte filmat något av respekt för andra familjer. Jag gissar att folk kanske inte vill bli filmade på deras vistelse här. Nej, jag frågade om du hade med dem, men jag såg att du inte lyssnade på mig. För du stod i smsa. Tagit oss ner till den mysiga middagen. En mac and cheese, pommes, chips med löjrom. Ja, vad vill du ha? En köttmacka kanske? Nej men alltså snälla, man borde äta middag 17.30 varje dag här. Hur fint? Mm. Alltså, yum. Ey, eller hur? Vad säger du? Gott. Säger du tack Lina Ahlborg för löjromschipsen? Ja, jag vet inte vad du tycker om det här, men jag tror att Buster är ditt största fan. Nej, Linn är mitt fan. Every change has a reason. Baby, let it come to you. Denna var så god. Tryffelpasta. Mm. Gud, Albert Einstein ringde och ville ha tillbaka sin precis. Hej älskling, har du biosalongen för dig själv? Hur bra middag? Fantastiskt. Filmar du hela resan? Nej, bara idag. Känner mig som en Wahlgrens värld. Okej, det här är ju prime time att vara här. Todd, det är tomt. Det är tomt. Hör, skon av. Då ska mamma också ta sig skon. Hörrni, jag avslutar dagen, så ses vi imorgon istället. Vi hade tänkt springa ner till receptionen nu med den andra Todd och handla lite candy och kolla på film och bara ha lite mys. God morgon folket. Todd, ska du komma och säga god morgon? God morgon kameran. Vi har vaknat en stund sen. 6:30 faktiskt, det är lite ovanligt för att vara 12. Ja, det är inte alls. Det här gillar vi, det är en ny rutin vi gillar. Nu ska vi äta frukost och jag har längtat sen igår som att det inte blev någon godis. You're to blame. Lever du röva det här? Oj! Upp och stå! Han ser precis ut som dig när du kommer hem 5 från Spybar. Det är dags att bege oss faktiskt. Det är dags att avsluta den här helgen, men det känns jävligt trevligt. Vi ska hem och preppa inför bebisens ankomst. Todd? Är du redo att åka bil? Nu ska vi åka hem älskling. Vill du hjälpa till att dra åt? Åh, så du drar åt. Du sitter ordentligt nu va? Filma the star of the vlog. Är det Todd takeover igen? Det brukar gå rätt bra. Han brukar vara bra. Kan du filma mig? Hej! Okej, vloggen, nu är vi på väg hem så vi ses hemma. Är du beredd att träffa Smilla?
Vänta, en sak i taget. En sak i taget. Åh, oh, vad skönt. Är du lite mosig efter resan? Ja. Är vi hemma nu? Det är vi inte. Vänta. Och nu har den här bilbarnstolen tagit oss safe and sound back again. Och jag ska försöka visa här nu, för jag tror att det inte syntes så bra. Men alltså, här har man alltså ett handtag som gör att stolen har olika lägen. Och det här visste inte jag fanns, men har liksom underlättat en hel del i vårt bilförande. Man kan både få titta ut och liksom leka, men han kan också få sova lite skönare. Ja, nu ska jag in här, så att vi ses snart. Så hörni, vi har släppt av Todd. Det är bara jag och Buster. Vi ska äta en mysig brunch efter vi har haft en mysig familjedag. Men jag tänkte samtidigt passa på att fråga Buster en liten tricky question, för det här visste inte jag heller. Varför ska barn åka bakåtvända fram tills de är 4 år? Det måste ju ha någonting med deras vikt på, att deras huvud är så oproportionerligt mot kroppen. Ja. Men det stämmer fan. Jag trodde inte att du skulle kunna det. Det är ju faktiskt så att ett barns huvud är så oproportionerligt större än vad kroppen är. Vilket gör att i en frontalkrock så är liksom nacken inte tillräckligt stark att hålla upp huvudet. Så att när man har gjort sådana här frontalkrockstester så visar det sig att barn som åker framåtvända, alltså de tar upp till 5 gånger så stor skada som barn som åker alltså bakåtvänt, alltså åt det rätta hållet som vi har vår bilbarnstol. Jag tror jag avslutar den här vloggen nu. Jag tycker att det är svinkul som sagt att få vara BeSafe-ambassadör, och jag tycker att vi ska ta det här tillfället att faktiskt typ educate us. Alltså så här, vi ska bli bra på saker som man kanske tagit för givet eller som man kanske inte varit så noga med, för att det är ändå vår barns säkerhet vi pratar om. Jag älskar BeSafe produkter och jag känner att det här kommer bli klockrent, och jag hoppas att ni är lika taggade som jag. Alltså så här, ni kan ju också ställa frågor till mig som jag kan se till att få svar på av BeSafe, vad som är bra att tänka på och så vidare. Nu har jag gett er lite tips kring liksom just vad man ska tänka på när man köper en bilbarnstol och lite sånt. Så jag hoppas att ni tar nytta av det. Och nu ska vi alltså då äta en jättemysig lunch ute i solen. Och ja, puss på er. Glöm inte att kommentera, subscriba och allt som ni är så jäkla bra på. Jag älskar er här och ni ger mig så mycket kommentarer hela tiden. Vad är det? Ska jag sluta prata med nu? Ja. Så, släpp dem.